Planen ser helt fantastisk ut. Vi har väl fått in en 90% sådd och etableringen på 90% gör ju att vi idag kan titta ut på två sidor här med både KDFF och KFC få sina första träningspass på planen. Inte ett släpp någonstans så långt jag kan se och ja, det är båda gott för framtiden helt enkelt. Planen ser fantastisk ut. Jag är ganska övertygad om att vi kommer att ha en stabilare plan både våren och hösten. Vi kommer att ha fler nyttjande timmar som med hög kvalitet. Kommer det framförallt att ge lagen som har behov av kvalitativ träning långt in i november och tidigt kanske på våren.